Ja, du har stor chans att vinna riktigt mycket pengar idag. Det är nu det börjar pirra i din mage. 14, 1, 4. Det är nu du håller andan. Det där är Kim Kjellström. Det känns som läge för en vänsterfot. Nu spärras dina ögon upp. Den är bra för en högerfot också. Det är nu din puls ökar. Det är Kim som kliver fram här. Som skjuter! I han har mycket is framför sig. Nu är Rubbo. Och nu skriker du. Och ser en chans att ta den. Nu får Schelin på läget. Ja! Och nu jublar du. Puckar fortfarande åker in bakom muren. Kör mot skjutsängen. Ja, jag tror ni fattar. Han gör en oerhört.